Men först, tänk att få bara vara med och kliva in i filmen istället för att bara sitta i soffan. Vi ska åka på ett live, ett rollspel i Stråssa gruva i Västmanland. Deltagarna börjar anlända. De ska bli 400. Och förvandlingen har börjat. Jag tycker att man skulle kunna säga att det är den ultimata kulturupplevelsen. Därför att du får ju kliva rakt in i de här världarna som man annars bara ser på håll. På film och i tv-spel och så vidare. Nästa. Awesome. Hej. Då ska du ha ett startpaket. Det är en sån här. Okej. Det är 5 caps plus random caps. Det är 100 stycken kulor och en karta. Och om du har vapen som behöver testas, typ den, så gör du det på vapenstationen där borta. Ja, så bra. Välkommen. I 4 dygn ska deltagarna leva sina roller. Det finns ramar men inget tydligt manus. Allt kan hända. Ja, nu är vi på väg in på området. Och det här är alltså det gamla Sinterverket. Och de har varit helt fantastiska och byggt en postapokalyptisk stad åt oss. Allt det här var alltså inte här för några månader sedan. De har alltså beställt in alla de här containrarna och liksom byggt och fixat för att vi ska kunna ha en schysst postapokalyptisk känsla för allting. Det är helt fantastiskt. Det är stort och helt otroligt. Hej Herman! Det är personer som låtsas vara karaktärer som de har hittat på själva, och de spenderar jättemycket tid med att bygga upp de här karaktärerna under en lång tid och skapar liksom personligheter och sen utrustning, kläder, allt möjligt, och sen är de här och sen är de den karaktären under en tid. Världen har gått under. Ingen vet egentligen varför världen har gått under, men världen har gått under och vi har hamnat i någon slags Mad Max-setting. Det finns nästan bara liksom stora grupper människor som slåss och försöker leva på det som finns kvar av världen. Det här är Gill, men bara några timmar till. Sen blir det kapten Lea de Marco under 4 dygn. Vi är en handelsfederation som säljer vatten över hela Europa, och min karaktär är kapten som har kommit hit för att styra upp det här stället. Mitt mål är ju att det här ska bli en stabil utpost. Det ska gå att leva här utan att vara rädd för att bli skjuten. Och det här är alltså där vi sover. Sen har vi ett annat camp inne i Sinterverket där vi kommer att ta emot folk. Här är vår fantastiska container. Här inne har vi 2 människor som kramas. Hej! För mig så innebär live en möjlighet att utforska mig själv. Vem jag är. Jag får en frihet att leva ut saker som man annars inte kan eller bör göra. Kläderna är A och O. Karaktären sitter i kläderna, kan man nästan säga. Det är när man tar på sig sitt gear och drar på sig alla detaljerna, så det är det som gör karaktären. Jag ska gå med min pistol till någon som har sagt att de kan byta ut en del på den som behöver bytas ut. Det är ett stort område, det är långt att gå. Hon har ännu inte trätt in i sin roll. Men vissa andra verkar redan ha gått in i sina karaktärer. Hej, pappas pistoler! Ja, det stämmer. Ja, jag skulle vilja hjälpa med en pistol. Vad är det för pistol ni har? Det är en Glock 18. Glock 18? Mm. Det finns otroligt mycket fördomar om oss som lajvar. Att man är en jättestor nörd som inte har något socialt liv. Tror att man inte kan ha ett bra jobb och syssla med något seriöst. Så. En annan vanlig fördom är att man ska växa ur det, att det är en sorts fas. Jag önskar att gemene man kunde förstå att live är någonting utvecklande. Det är en kulturform som ger människor helt unika möjligheter att uppleva situationer som de annars inte skulle ha en chans att vara med om. Så tittar solen fram igen. Och det är dags att samla alla, för snart ska livet börja. Hej allesammans! Hej! Vad många ni är i år.
Vad snygga ni är! Ja, just det. Hon där längst till vänster, det är jag. Skyddsglasögon mot gummikulor och en kostym som passar in är ett måste för att jag ska få filma. Idén och visionen handlar framförallt om att det ska vara tacky. Det ska vara för mycket helst. Man får gärna ha en rosa tuppkam även om den inte alls är användbar i strid, utan det handlar om att det ska se ut och det ska vara coolt. Nu kör vi. Så är livet äntligen igång. Jill har försvunnit in i spelet och jag är ensam. Jag är faktiskt lite rädd. Men så träffar jag den kapitalistiska kooperationen Korp och all rädsla försvinner. Tvålar, kolar och den goda blå. Bästa kaffekaka du kan få. Tjo! Det här är Krax, vår kemist. Han har knäckt kolakoden. Så hos oss kan ni köpa en läskande kola. Koops kola. Forndrycken, brusdrycken kola. Finns igen hos Coop. Ja, då går vi se den här fighten. Okej. Och ungefär här blir mörkret för mycket för både mig och min kamera. Hur livet slutar? Nej, det som händer i Stråssa stannar i Stråssa. Hon är Guldbaggeprisad på film